Hej på er och välkomna till en ny video. Jag håller på idag att spela in en hemmavlogg. Jag håller på att städa, fixa, dona. Så det är därför jag är i träningskläder helt enkelt. Men i och med att jag håller på att städa så hade jag en hel del grejer på bordet som jag tänkte att jag ska visa er idag i en video så att jag kan sen plocka undan grejerna. Fick jag in att jag fyllde ju 20 den 23 mars. Och då har jag köpt lite presenter till mig själv. Och jag tänkte visa presenter jag fick av Carl. Och sen ska jag visa några andra vårplagg som jag har köpt. Bland annat en vårjacka. Som jag tänkte kunde vara kul att visa er. För jag får ju hela tiden frågor om folk som, från folk som vill att jag ska göra mer klädvideos och sånt där. Jag har då letat efter en vårjacka. För att jag har inga, så jag har bara vinterjackor och kapper. Men jag är ju sån, jag blir så varm. Så att jag vill ha någonting jättetunt liksom. Så, på Big Book så hittade jag den här. Alltså det är lite typ så här denimjack style på den. Har två fickor så... Alltså den är ju jättefin. Jag vet inte om färgen ger sig rättvisa på kamera. Men det är en jättefin ljusrosa färg. Jag vill ha någonting som var med färg. Men inte så mycket mönster. Utan bara någonting som går att ha över vad som helst liksom. Så jag är så nöjd med den här. Den är jättefin. Också på Big Book så hittade jag den här toppen. Som ser ut så här. Och så är det mesh ärmar med puff. Eller man ska säga, och så ser det massa såna här blommor på. Och jag har nämligen från Monki ett par strumpor som är såhär mesh, hur man nu säger, med just såna här blommor på. Så tänk typ det här med ett par sneakers och så sticker de strumporna upp med någon kjol eller någonting sånt här. Kommer bli så fint, verkligen. Och sen på H&M så hittade jag den här t-shirten. Som ser ut så här. Den är lite kortare i modellen. Har lite så här räffligt typ. Eller man ska säga på... vad heter det? Längst ner så. Och så är det blommor på. Och den här fjärilen. Alltså så himla fin. Jag älskar den här. Den kostade 99 kronor. Ja, så det var det. Nu till lite presenter och så. Så från Carl... Så fick jag ett par solglasögon som jag har velat ha. Nu håller de håller på att bygga där ute. Det är från märket Poppilissiman. Kommer den här. Och de är så fruktansvärt snygga. För jag har velat ha ett par bruna. För att jag har inte så mycket svarta detaljer längre. Utan jag vill ha något lite mer soft liksom. Så här ser de ut. Här har vi dem på. Really, really pretty. Älskar dem. Så jag är så nöjd och glad och tacksam över de här. Sen av min kompis så har jag fått tvål och handkräm. Jag ville nämligen byta ut de som var här till något lite ljusare. Så det var jättesnällt. Och sen så har jag också fått en av en annan kompis en sån här lykta med glas runt. Och så brinner det så att man kan ha det på balkongen. Alltså den är så mysig att ha tänd när det är mörkt. Alltså åh. Älskar. Nu till de sakerna som jag köpte till mig själv. Det är designergrejer. Men en disclaimer det är att jag har köpt de här, vad säger man, second hand, andra hand. Dock hittade jag dem i fantastiska skick så jag är jätteglad över. Men jag har ju inte betalat nypris för de här. Helt enkelt. Jag tycker vi sätter igång. Ska vi börja med de små sakerna? Två smycken från Chanel. Först har jag ett halsband. Jag har jättelänge velat ha något sånt här Chanel-halsband. Men jag vill inte ha någonting som är för mycket. Utan något som är lite mer så här staple, enkelt, vardagligt typ. Och då har vi detta som är så fint. Och så är det en stjärna här. Ja, jättefint. Och så vill jag ha ett par staple örhängen, för att de här är de som jag har just nu. Jag gillar att ha liksom bara ett par vardagsörhängen som jag typ har konstant på mig. Som inte är i vägen, men så att inte mina hål typ växer igen eller något. Och då har vi dessa små. Jättesöta med små pärlor på liksom. Så fina och de passar jättebra tillsammans med halsbandet.
Så jag är så nöjd över de sakerna. Sen har jag en ny väska från ett märke som jag älskar, och det är Prada. Jag älskar Prada, exempelvis den här rosa, lite större väskan, cerisrosa, älskar jag. Den är också second hand, vintage, eller vad man säger. Jag älskar också deras små väskor. Så Prada är ett märke som jag älskar jättemycket, de är så fina. Och då har vi den här, i den här fantastiska gröna färgen faktiskt. Jag har verkligen börjat älska grönt. Jag tycker att det är så fint. Så jag tyckte verkligen om den här färgen. Den känns så vårig och så. Och typ exempelvis till den här t-shirten hade varit jättegulligt. Så att jag är så nöjd över den här. Sen har jag också varit ute efter sneakers nu till våren och sommaren och sådär. Och jag vill ju liksom ha sneakers som är liksom unika, färgglada, som passar min klädstil liksom. Och alltså jag dör för de här skorna. Så de är helt magiska. Jag är så glad att jag kunde få dem för ett sånt himla bra pris. Så först har vi LV. Louis Vuitton. Alltså jag har ju varit ute efter då ett par, ja, med sneakers som är något med typ babyblå och typ vitt på en sko. Mina drömmar blev besvarade. Alltså, har ni sett på den här skon? Den är helt otrolig. Vit och sen så en liten tjockare sula, lite chunky. Och bara så himla stilren. Alltså till ett par med blåa jeans eller whatever, liksom en blå klänning i den här färgen. Alltså wow. Nej, jag älskar de här. Så unika och snygga. Jag är så glad över de här. Och det andra par sneakersarna. Det är dessa. Jag har velat ha ett par sneakers från Chanel alltså så länge. De har såna fina färgkombinationer som är verkligen så unika. Och alltså, det här är liksom Lisa i en sko. Det skriker ju mig om den. Och det finns som sagt massa olika kombinationer med färger. Och det finns vitt om man bara vill ha det. Och, eller massa färger liksom. Så här har vi liksom en kombination med typ royal blue, ljusblå, lila och cerisrosa. Tänk typ om jag har den här och sen så ja, en outfit med sen den cerisrosa Prada-väskan. För det matchar ju här exempelvis. Eller att man kan matcha med lila outfit eller blått. Så att man kan göra så mycket med de här. Och så sköna är de. Som sagt, så glad över de här skorna. De känns verkligen så himla unika och jag. Detta var lite nya saker, lite födelsedagspresenter. Och så fattar att jag är 20, det är helt otroligt. Nu har det gått typ en månad sedan jag fyllde år. Men 20, det är rätt sjukt alltså. Vad var det jag typ skrev i min caption? Jag måste kolla, för det var så himla klockrent på min födelsedag då. Jo, jag skrev, a year older, a year bolder, cheers to 20. Och det håller jag med om så mycket. Alltså, jag känner verkligen hur mycket jag har utvecklats som person det här senaste året. Och hur mycket jag har rannsakat mig själv och upptäckt nya sidor av mig själv. Jag känner att jag har kommit lite närmare i att lösa de här stora frågorna i livet. Eller man ska säga. Och det här året som har varit nu alltså har varit väldigt kämpigt i stunder. Och väldigt bra i stunder. Men jag känner att det börjar gå lite uppåt nu. Och det trodde jag faktiskt inte jag skulle sitta här och säga. För två månader sedan. Det tankeläget, eller man ska säga, jag var i då. I de mörkaste tankarna. Till att jag sitter här nu och har lite hopp och jag känner att det börjar hända lite i mig nu. Jag börjar uppskatta mitt liv liksom, och att jag känner att jag kan njuta av det. Vilket jag inte har känt innan. Jag har bara känt att jag har byggt upp ett liv, men sen att jag inte kunnat njuta av det för jag har mått skit liksom. Det här är väl ett litet klapp på axeln för mig själv. Vad jag har åstadkommit
mentalt i min personliga utveckling. Och jag har väl kommit till det här stadiet att man måste fira saker mer. Och jag känner verkligen att jag tar vara på vardagen på ett helt annat sätt nu. Jag känner att jag typ, och min kille, vi uppskattar livet lite mer och unnar oss och firar det minsta genom att typ äta god mat eller bara göra något mysigt typ. Och så. För att livet är för kort för att inte göra det, tror jag. Och jag har ju varit den som har tänkt så dåligt om mig själv, liksom att nej, men jag förtjänar inte något bra. Jag förtjänar inte någon som älskar mig, alltså en partner. Jag förtjänar inte att unna mig saker, och eller att jag inte förtjänar att må bra. Bara tryck ner mig själv. Och jag vill sätta stopp för det nu. Och liksom folk får tycka vad de vill om mig och om mitt liv. Men tack och lov då att det är jag som lever det livet och inte dem. För att alla får ju bestämma själv. Över sig själv och tillvaron, så att säga. Eller om man ska säga vad man vill. Nu vet jag inte varför jag bara kom in på det här. Men ja. Jag har väl hittat ett mer lugn i mig själv och i mitt mående, i mitt tankesätt som jag jobbar otroligt mycket på. Otroligt mycket på. Och jag känner att det pays off. Så det vill jag verkligen uppmuntra er till att göra. Ta tid att ta hand om dig själv och ditt mående, ditt inre. Man måste värna om sig själv för att kunna värna om andra. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ta super gärna, tryck en tummen upp om ni tyckte om den. Och glöm inte att klicka på prenumerationsknappen. Och sen får ni inte då missa min hemmavlogg som kommer efter den här videon, helt enkelt, inom några dagar. Tusen tack hörni för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!